Ögonen här. Idag så har vi med oss en gäst. Adam från Björnarna och Wild Kids. Hej. Men idag ska vi snacka om hur det är att vara hackad eller bli hackad. Då har vi hört att du har varit med om det. Hur var det du upptäckte det då? Ja, jag skulle gå in på Instagram. Och, ja, först måste jag logga in. Då så står det att jag inte kan logga in för att någon annan har tagit kontot. Ja, då frågade jag en annan från Wild Kids. Är det så här är det att bli hackad? Och då så sa hon ja. Så jag blev hackad så. Hur kändes det? Jo, alltså det var lite så här krist sen när man har fått följare och startat ett bra konto och sen kan man inte komma åt det. Så det kändes inte så bra. Vad gjorde du då när du upptäckte att du blivit hackad? Jo, då är det bara att starta om. Så jag startade ett nytt konto. Vad hände efter det? Då fick jag tillbaka mina gamla följare, sen blev jag hackad igen. Man blev arg, så här, vem var det som gjorde det så här? Mm. Vem tror du ligger bakom det här? Alltså jag tror att det är någon som är lite avundsjuk. Ja. Jag och Maha har massa tips och trick som ni kan göra där hemma för att slippa att bli hackad. Bland annat så kan ni använda konstiga tecken. Då blir det ett rätt svårt lösenord. Nästa är använd inga vanliga ord. Använd inte typ hej. Nej. Det funkar inte typ hej 1, 2, 3. Tredje tipset är att ni kan ha flera olika lösenord. Så typ en till datorn, en till mobilen, en till bilen. Om man har lösenord på dem i framtiden. För att tala inte om ditt lösenord för någon. För jag tror inte någon är så delad där ute som går och säger till någon annan. Mitt lösenord på Snapchat är hej 5 10 0. Det är inte mitt lösenord om någon tror det. Men man kan ju tänka på att inte visa när man loggar in. Sista. Byt lösenord då och då. Det är smart. Kom ihåg alla de här tipsen och tack jättemycket för att du kom, Adam. Hej då!